Jag har varit katolik i lite mer än 5 år. Innan dess så var jag präst i den lutherska kyrkan i Sverige. Så jag har på ungefär 37 år hunnit med många saker. Roligt. Och nu har jag ett jobb där jag liksom både får jobba med pedagogik, katekes och teologi. Så jag är en lycklig man. Jag vill, ska vi visa då bildspelet nu då, så ska vi avslöja. Ni vet kanske redan att jag ska prata om den helige Franciscus, eller Frans som ni nöjer er att säga på norska. Så den helige Frans, helgonet från medeltiden. Och jag vill prata med er om honom, för jag tror att vi som är kateketer kan bli mycket inspirerade av Franciscus. Han har mycket till vår tid, just när det gäller att föra ut budskapet om Jesus till alla. Vill du visa bildspelet, Therese? Eller ni kanske redan ser det. Nej. Där ja, nu ska vi se då. Så att... Titta tillsammans på några bilder, och då kan vi klicka redan nu, så tittar vi på den första bilden. Ska vi gå åt ett steg. Där ja. Och då är det så här att Franciscus, han betyder mycket för oss i Stockholms katolska stift. En gång vart annat år så samlar vi katoliker från hela Sverige i Stockholm, utomhus, kungens trädgård, kungsträdgården, mitt i Stockholm. Och så firar vi en mässa, en stor mässa. Mer än tusen människor deltar. Vår biskop, kardinal Anders Arborelius, leder den tillsammans med många präster och diakoner och ordensfolk som kommit från hela landet för att vara med. I första hand kommer kateketer och barngrupper, men det kommer också familjer. För familjen är ju den första platsen för kateches. Här ser ni bilder på processionen med en Franciscus-staty där den helige Frans som bärs i processionen, och då gick vi liksom ett varv på stan så att människorna i Stockholm fick se oss och märka att det finns några katoliker kvar här i det protestantiska lutherska Norden. Det kan vara fint att det får märkas att vi finns här. Och den här mässan, den avslutas med att vi välsignar djuren, precis som man gör i den helige Frans anda, kan man säga. Välsignar djur. Sedan är det liksom som en folkfest med, man kan köpa böcker, man kan köpa mat, barnen har lekar och tävlingar, hoppborg, ponnyridning, ansiktsmålning, fiskdamm, massor av olika aktiviteter för barn och för vuxna. Och så brukar vi ha ett seminarium för konfirmander eller för äldre personer som vill lyssna på ett föredrag, en föreläsning. Och så ser ni också att mycket av vårt material som vi har i Sverige är inspirerat av Franciscus. Helgon spelar stor roll. Exempel, människor som har levt heliga liv, att visa fram dem, att det är vanliga människor med vanliga liv där nåden, där Guds nåd har haft betydelse och märkts. Och då har vi till exempel en pysselbok som ni ser där som heter Maria och med Maria och helgonen. Det är en pysselbok. Och sen har vi ju en bok som heter Online med helgonen. Och det är ju en bok där helgon ger svar på unga människors frågor. Människor av idag som ställer frågor, och så är det en präst som heter Fader Michel Remedy som svarar på, eller hittar helgonens svar på unga människors frågor. Vi har också en bok med flera helgonberättelser i, den som på framsidan har Lourdes-madonnan där, Maria i Vår fru av Lourdes som syns där. Och där i finns också Franciscus. Han är ju viktig. Han finns med nästan överallt. Och sedan har vi också en bok som heter Franciscus och djuren. Som blir liksom på ett väldigt enkelt och nästan, om man säger, barnsligt sätt presenterar vem är Franciscus och varför är han så viktig för oss. Så yep. Pater Oddvar. Ska vi höra om det är något ord som Pater Oddvar ska översätta så långt? Kanske det var för länge, Pater Oddvar. Jeg tror knappt det kan være nødvendig å tolke noe her. Hvem skulle det være som ikke forstår? Maria Fongen, hun bor så langt borte fra Sverige. Et
Jeg kan ikke se at det trenger å Nei, kanskje ikke. Å sette. Nei, kanskje ikke. Nei, du kan se. Okay. Vet du hva, kanskje på at Rådvar, hvis du oppdager noe du tenker at dette bør vi oversettes, kan du få lov å stoppe Jim hvis det greit. Hvis jeg kan samle opp noen ord som kanskje vanskelige. Gjør det, gjør det. Om man skulle få noe slike. Ja, unnskyld Jim, da fortsetter du. Da kan vi fortsette, da kan vi byte bild til den bild som kommer her efter. Presentera lite grann. Vi får... Ja, nu hoppade vi kanske två bilder där. Fanns det inte en däremellan? Där, ja. Så de här tre... Ja, det finns tre saker som jag vill prata om. Det ena handlar om autentiskt liv. Det andra är att gå ut. Och det tredje handlar om att tala om Jesus med alla, för alla. Att prata om dela tron med alla. Men det första handlar då om autentiskt liv. Det finns en bok som ni håller på att översätta till norska. Annars kan ni få den på svenska. Den översatte vi nämligen förra året. Direktorium för katekes. Det är inte våran bibel, men nästan va? Den har väldigt stor betydelse för vårt arbete. Den kom ju för 3,5 år sedan, 4 år sedan från Vatikanen. En ny förståelse av katekes i vår tid. Anledningen till att den här boken är så viktig, det beror inte minst på att kyrkan i Europa upplever att vi har gått in i ett nytt apostoliskt landskap. Det är inte som det var. Och då kan man väl säga att det i första hand handlar om de delar av Europa där kyrkan har funnits länge och liksom varit kulturbärare länge. Vi pratar om Spanien, Frankrike, Polen, Tyskland, Italien och så vidare. Länder liksom väldigt tydliga katolska identiteter. Här har man märkt det som vi lever i redan här i Sverige och Norden. Vi ligger liksom, man kan väl säga tyvärr så ligger vi steget före, eller hur? Vi ser ju redan, och vi är så vana vid sekulariseringen här i Sverige. Vi är så vana vid sekulariseringen, kanske också i Norge. Jag tror i och för sig att den norska kyrkan, den norska lutherska kyrkan, är lite efter den svenska. Alltså i Sverige har det gått ännu snabbare. Den inre sekulariseringen, alltså inte bara en sekularisering utanför kyrkan, utan i kyrkan också. Och det här är någonting som forskare, religionssociologer pratar om. Alltså att det finns någonting, att en sekularisering inne i kyrkan. Och det är samma sak som vi då ser nere i Europa. I de katolska kyrkorna, delkyrkorna i Europa. Så det är ett nytt apostoliskt landskap. Man kan inte bara luta sig tillbaks och vänta på att människor ska komma varje söndag för att ta emot sakramenten, utan vi på något sätt måste märka att människor döper inte sina barn i samma utsträckning längre. Människor konfirmerar sig inte, gifter sig inte längre, delar inte längre kyrkans värderingar. Alltså, då pratar vi om katolikerna. Katolikerna delar inte längre kyrkans värderingar. Det kom en undersökning från USA nyligen som sa att 70% av de amerikanska katolikerna inte tror att Jesus Kristus är närvarande på riktigt i altaret, sakrament, i eukaristin, i nattvarden. Och det är allvarsamt, 70% är många, det är en stor majoritet av de som ändå är katoliker, tror inte att Jesus är i nattvarden. På riktigt närvarande med sin kropp, sitt blod, sin gudom och sin ande. Okej, så ett nytt apostoliskt landskap. Vi kan inte ta någonting för givet längre. Och direktorium för katekes pekar ut det här och gör en poäng av att katekes och evangelisation hör ihop. Och det är viktigt att säga så här, katekes är inte detsamma som religionsundervisning. Det som en skola kan göra. Utan katekes hör mycket närmare ihop med livet. Det autentiska livet. Att människor märker och ser att människor som är troende, katoliker, varför går ni till kyrkan? Varför tror ni på äktenskapet? Varför behöver ni nåden från Jesus?
berätta eran story. Och det är sant, alltså både i liksom katechesrummet där vi undervisar barn eller vuxna. Där behöver detta ske, precis som i vår dialog, kyrkans dialog med omvärlden. Vi måste berätta våran story. Och jag tror att alla som känner till den helige Frans vet ju det här, va? Att hans kallelsehistoria, den satte hjärtan i brand. Människor som såg Franciscus, den här rikemans sonen, tyghandlarens son, som stod mitt på torget och tog av sig alla sina kläder och sa: jag väljer hellre att vara bland de fattiga, bland de utsatta, bland de som behöver hjälp, än att jag ärver tygaffären. Jag väljer hellre att försöka bygga upp Guds kyrka som jag ser håller på att falla sönder. Jag väljer det hellre än att bli, få dina pengar, pappa, eller dina vackra kläder. Och det är liksom en verklig persons berättelse. Hans sätt att vara, hans sätt att ta sig an andra, som gjorde att fler ville vara med. Jag menar, franciskanorden sprids ju så snabbt. Till och med under Franciscus liv så hinner franciskanerna upp till Norden. Och då pratar vi liksom, det är långt före internet och långt före fax eller vad ni nu har i Norge. Nej, jag bara skojar. Jag skojar bara. Det var liksom, de låg, det hände någonting som gjorde att Franciscus verkligen syntes och märktes, och det var hans sätt att leva, hans sätt att vara. Det autentiska livet, det autentiska vittnesbördet. Att vi också vågar säga till våra ungdomar, till våra barn: vill ni veta varför jag engagerar mig i kyrkan? Vill ni veta varför jag knäböjer när jag kommer in i kyrkan? Vill ni veta varför jag sitter kvar när det är sakramental tillbedjan? Varför jag är kvar då? Vill ni veta varför jag vill be rosenkransen? Vill ni veta varför jag ägnar mig åt välgörenhet? Allt det där. Din historia, det är en nyckel i katechesen som inte bara är religionsundervisning utan som är liv som vi delar. Och nu får vi byta bild. Men jag bara lägger till ett par ord. Mm. Detta direktoriet för katekese är vi nästan färdiga med att översätta till norsk, och jag regnar med att ha det utgett när sommaren kommer, att det blir utgett. Och det handlar mycket om att fokus blir mycket mer på evangelisering än det har varit tidigare. Och också, det har du inte sagt ännu, men det handlar också om att vuxenkatekesen ska få en ännu viktigare plats. Det är inte bara att hjälpa barnen lika mycket, de vuxna katolikerna. För sekulariseringen gör ju att de också tränger mer hjälp. Just det. Ja, men det är rätt. De vuxna, och det är också ett fokus. Ja. Låt oss återkomma till det strax. Viljan att gå ut. Vilja till att gå ut. Det hör ihop med det första jag sa, alltså ett autentiskt liv. Vi har blivit troende. Vi har blivit drabbade av Guds kärlek. Vi har tagit emot nåden och vi vill dela den. För vi vill att fler ska få lov att komma till himlen. För till sist handlar det om det. Vi har inte våra kyrkor för att de är vackra bara. Det är de ju. Vi har inte kyrkan bara för att det är en hobby bland andra. Eller man kan jämföra, ska du gå till kyrkan eller ska du gå till konsert eller biograf eller opera eller någonting. Utan kyrkan är någonting annat. Det handlar om att Gud har blivit människa. I ett läge när människorna hade trasslat till det och förstört sin mänskliga natur och behövde bli räddade. Vi behöver fortfarande bli räddade. Både vi som är i kyrkan och alla människor där utanför. Och därför måste vi orka och våga gå ut. Det är därför jag tycker Franciscusdagen är ett sånt bra exempel. När vi liksom firar den helige Frans på gator och torg mitt i Stockholm. Mitt i liksom sekulariseringens huvudstad kanske. En av de städer i världen som är mest sekulariserade. Och då behöver vi gå ut. Och det här betyder ju massor av olika saker. Det kanske inte bara betyder liksom att fysiskt flytta sig ut ur kyrkorummet. Men det handlar om att på något sätt
inte tappa kontakten med det som händer utanför kyrkan. Vad pratar unga människor om? Vet vi det? Vad pratar församlingsborna om när de inte är i kyrkan? Vad pratar man om på kyrkkaffet? Vad finns det i vårt samhälle för kyrkan att säga, jaså, sitter ni och pratar om det här? Då har jag någonting att komma med. Alltså att lyssna. Skaffa sig stora öron som man hör. Vad är det människor samtalar om? Vad går ni här och pratar om, som Jesus säger till Emmauslärjungarna? Vad går ni här och pratar om? En sån viktig fråga från Gud själv till människorna. Vad pratar ni om? Och sen att liksom ha den utgångspunkten som Paulus har när han kommer till Aten. Vilket vackert tempel ni har byggt här. Och till och med har ni ett altare för den okände guden. Och honom vill jag berätta för er om. Alltså att ta avstamp i det som händer i omvärlden, samhället runt omkring. Och tro att kyrkan har någonting att komma med till samhället utanför kyrkan. Det är inte bara så att alla människor måste gå ut i öknen där vi är kanske. Utan vi måste lyssna. Vad pratar ni om? Vad sysslar ni med? Och vi har någonting att bidra med i det här samtalet. Vi har någonting att komma med i samtalet med vår omvärld. Det är en viktig sak. Och just det som Pater Oddvar nämnde tidigare, det här med vuxna. Att faktiskt vi som kateketer behöver kanske ta ett samtal med föräldrarna. Med de vuxna. För jag vet inte om ni har det så i Norge. Jag gissar på att alla era föräldrar är väldigt aktiva naturligtvis. Och deltar aktivt i mässan varje söndag och så. Men i Sverige har vi märkt det att vissa föräldrar. De gör så här att de stannar bilen utanför kyrkan. Och så säger de till barnen. Hej då, nu kan ni vara på kateches i en timme eller två timmar. Och så ses vi sen. Det upplever vi i Sverige. Och det där säger så mycket mer än till exempel att föräldern säger jag tycker att du ska delta i katechesen. Det är ju jättebra att föräldern säger så. För om föräldern inte visar mer engagemang än det, då har vi ett problem. Och det problemet det märker vi ju av. Ber barnen hemma? Har de en katolsk identitet på hemmaplan? Ja visst, vi kan ju säga hur mycket bra som helst. Och det litar jag på att det gör ni. Precis som kateketerna överallt i världen. Vi kämpar ju för att förmedla Jesus Kristus till varandra. Men om man på hemmaplan får någonting annat. Ja, men vi gör det där bara av tradition. Eller vi måste göra det. Det blir något helt annat. Därför så är verkligen utmaningen för oss att sträcka ut vår hand till föräldrarna. Det måste få börja igen med de vuxna. Det står ju i apostlagärningarna flera gånger att det är vuxna människor som kommer för att döpa sig. Och då tar de med sig hela sina hushåll. Det ska ju inte vara barnen som drar sina föräldrar till kyrkan. Det får gärna vara det. Vi kan ha barnhelgon också. Men det naturliga är väl att det är föräldrarna som säger kom, följ med till sina barn. Ja, det var vad jag ville säga på den här punkten. Behövs det sammanfattas någonting här? Nej, då går vi vidare. Till den sista. Ja, det har jag en lite rolig bild. I Sverige så säger man så här ibland att man ska inte slå Bibeln i huvudet på människor. Man ska inte slå Bibeln i huvudet på människor. Man får gärna slå massa andra saker i huvudet. Alltså, det räcker ju att gå utanför dörren så möts man utav 1000 reklambudskap. Köp mig. Ät mig. Kom igen, så hela tillvaron är en väldigt mycket konsumtion. Och unga och gamla möts ju hela tiden av tydliga budskap. Gör så här. Gå och handla på den här platsen. Använd den här appen. Gör det här, gör det här. Men när det kommer till förmedlingen av Guds kärlek, då har vi lärt oss att vi ska inte slå Bibeln i huvudet på någon. Nej. Och på bilden här så ser vi ju en kvinna som skriker väldigt högt rakt in i örat på någon. Och det är klart att det inte är det bästa sättet att förmedla tron. Det är det inte. Så kan man göra i en diktatur eller ett samhälle där alla tycker och tänker exakt likadant. Där kan man skrika tillsammans på varandra. Men vi måste komma på ett annat sätt. Och det här med att berätta för alla. Det måste handla om att lära sig att prata på olika sätt med olika människor. Och både när det handlar om detta att gå ut som Franciscus gjorde. Han gick ut
ur kyrkan för att dra människor till kyrkan. Han gick till de sjuka och kramades och umgicks med dem. Han gick till de fattiga. Han var på vandring. Franciskaner och Franciscus själv, de var hela tiden på vandring. Man var på väg någonstans. Och kyrkan är på väg. Kyrkan är ett Guds folk på väg. För att lära känna omgivningen och predika för alla. Predika för hela skapelsen. Franciscus som ju predikar för djuren. Och som liksom ser att Guds kärlek finns överallt. Och tar in det. Och som vill tala med alla som inte kan låta bli. Vi har ju franciskaner i Sverige. Många franciskaner i Sverige. Och bröderna som finns i Jönköping. Jönköping är en stad i Sverige som brukar kallas för Sveriges Jerusalem. För det finns så många starka frikyrkor där. Evangeliska frikyrkor. Men där finns det en franciskan församling. En församling som drivs av franciskanbröder. Och de brukar verkligen påpeka det här. Vi måste på alla sätt vi kan förmedla evangeliet. Om ungdomarna är på TikTok, då måste Jesus också vara på TikTok. Om ungdomarna gillar en viss typ av musik, ja, men då måste kanske den musiken finnas i ungdomsverksamheten i kyrkan. Alltså vi måste tala på alla språk vi kan. Samma budskap och på riktigt evangeliet. Inte något nerbantat evangelium, inte något annat än evangelium, utan det evangelium som räddar människor, som drar människor till sakramenten, som drar dem till att döpa sig, att konfirmeras, att ta emot eukaristin, att gå till bikt. Allt det där, att gifta sig eller att gå kallelseväg till vigning eller så vidare. Alla de här sakerna. Att vi talar på ett sånt sätt som drar människor till sakramenten. För sakramenten, det är ju det här levande vattnet som Jesus talar om med kvinnan vid brunnen. Om du visste vad jag har, säger han, då skulle du be mig om vatten. Ja, om människor där ute i Sverige och Norge och hela världen, om de visste vad vi hade, då skulle de ju komma rusande, då skulle de komma springande. Om de förstod att i brödet är han, världsaltets Gud, han som har skapat alla och älskar alla. Han som vill möta alla. Om vi förstod det, där är han. Han är här, han vill vara med oss. Då skulle det vara köer, långa köer vid varje katolsk kyrka. Och vi måste öva oss på att berätta om det här så att fler förstår. Och det är precis det, tycker jag i alla fall, som direktorium för katekes handlar om. Hur kan vi samtala med vår omvärld och det på ett språk som de förstår? När Franciscus ville tala med, till och med djuren. Han kunde inte låta bli att tala med djuren. Det kan man tycka, det är onödigt att tala med djuren. De kan ändå inte komma till himlen, kanske någon skulle säga, va? Men Franciscus, han pratar med djuren. Han pratar med alla. Han kan liksom inte låta bli. Det handlar inte om att bli en sån där jobbig person som man måste säga Jesus i varannan mening. Det handlar inte om det. Men det handlar om att hitta metoder för att samtala med sin omvärld. För vi har världens viktigaste budskap till barnen. Till barnens föräldrar, till alla människor och även faktiskt det som våran biskop, kardinalen, brukar påminna om. Vi kanske ska börja med att evangelisera oss själva, väcka oss själva på nytt. Särskilt nu när det är fastetid. Att vi ska ta vår älsklingsbok i Bibeln, vår älsklingsdel av Bibeln och läsa den lite extra. Så att vi själva återkommer till den första kärleken, så att inte den kallnar. Så att det här inte bara blir rutin eller någonting som vi bara gör på slentrian, utan att det får bli liv. För katekes, det ska inte vara religionsundervisning. Det ska vara liv, som är autentiskt liv, där vi går ut till hela världen och pratar så att alla förstår. Tack så mycket för att ni har lyssnat. Det är fint att leka lite med dessa händerna. Nej, jag skulle inte räcka upp handen. Det var fel. Ursäkta. Jag skulle gå på reaktioner där. Reager. Ja, det är någon som fant dem så bra. Kan vi sån ja, klappa lite. Nu ska jag stoppa inspelningen först. Ta upp. Det har vi gjort. Och kanske du kan ta ned dokumentet hem, kan du det? Ja, det är jag som gör det, tänker jag. Så nu är den ned då? Nu är den ned, ja. Ja. Så bra. Så nu är det sån att vi ska stoppa inspelningen. Okej. Hvordan, vänta lite nu. Detta har jag gjort för. Jag måste gå in här. Där var den. Sån ja. Tack.
Stopp